I den här uppgiften ska vi beräkna vinkeln i en rätvinklig triangel där den motstående sidan är 3 cm och hypotenusan är 9 cm. Sinus V är lika med motstående sida dividerat med hypotenusan och det blir då i vårt fall 3 dividerat på 9. Och vi ska få fram vinkeln. Det löser vi genom att ta sinusinversen på båda sidorna. Och vi får det här uttrycket sinusinversen för 3 niondelar. Vi kommer att arbeta i Run Matrix-programmet. Vi går upp, markerar den ikonen, trycker exe för att komma in i programmet. Innan vi sätter igång och gör vår uträkning ska vi kontrollera att räknaren är inställd på degree, det vill säga grader. Och det gör vi i Setup. Vi trycker Shift, meny. Och så går vi ner några steg tills vi kommer där det står Angle. Och här står det rad. Och det är en förkortning för radianer. Och vi måste därför göra om inställningen så att det står degree. Och här står det deg och det är förkortning för degree. Då trycker vi F1. Och nu har vi ändrat vår inställning till degree, det vill säga grader på svenska. Trycker vi exe och nu ska vi göra vår uträkning. Trycker shift, sinus och sen inom parentes 3 dividerat med 9. Slutparentes. Och tryck exe för att få svaret. Ja, svaret är cirka 19,5 grader.